that's all. Since we are not happy, after tired we will lay on the floor.
সুন্দর ফ্রন্টটা Thank you.
Jamaica, so. Sorry, I'm sorry. I'm sorry.
duras. Vad synd den här blir dumdighet, han rör ut den. Jag kommer att säga att jag kommer att säga att jag kommer att säga att jag kommer att Nej, vad nu? Lalla, det är vad man är. Det är inte så.